Det kan vara ett sjå att hänga med i alla kanaler vi chattar i nu för tiden. Det är väl en sak att du får en notis när någon nämner dig och att du kan välja att bli aviserad för alla inlägg i en kanal som är extra viktig. Men hur ska du lätt kunna bevaka vad som sägs om något som du har ansvar för någonstans i hela hopen av kanaler som du och ditt team använder? I chattplattformen Slack så har man sedan länge kunnat prenumerera på vissa nyckelord. Men idag, i slutet av september 2021, så är det en funktion som fortfarande finns på önskelistan för Microsoft Teams, som är det verktyg som de flesta som jag möter använder. Om något man vill ha inte finns, får man hitta på det själv. Du kan göra en rätt så hygglig lösning i Power Automate faktiskt. Gör så här. I Power Automate, skapa ett nytt Automated Cloud Flow. Ge flödet ett lämpligt namn, till exempel prenumerera på nyckelord. Leta upp triggern When Keywords Are Mentioned. Välj meddelandetyp Channel om det är kanaler i Teams som du vill bevaka. Ange vilket eller vilka nyckelord som Power Automate ska hålla utkik efter. Låt säga att du är ansvarig för produkten Attiralj i ditt företag och du vill bli uppmärksammad på att någon pratar om din produkt i någon kanal. Skriv i så fall Attiralj som nyckelord. Ange vilket team du vill att detta ska gälla för. Du kan bara välja ett team åt gången. Lägg till vilka kanaler i det teamet som ni ska tittas i. Vill du bevaka alla kanaler för ett team, lägg till alla kanaler en och en. Det var själva triggern det. Nu är det dags att bestämma vad som ska hända om Power Automate ser att någon nämner ditt nyckelord. Det verkar inte som att man kan få en vanlig Teams-notis här igenom, så ett alternativ är att du får ett mejl med länk till meddelandet där ordet nämndes. Om så, välj Send an e-mail för Office 365 Outlook som action. Ange din mejladress som mottagare. Skriv en tydlig ärenderad som berättar att någon nämnt ditt ord. I brödtexten till mejlet, lägg in det dynamiska värdet Link to message så kommer du att få en länk till meddelandet så att du lätt kan klicka dig dit. Spara flödet. Om någon nu skriver Attiralj i någon av kanalerna som du angav får du direkt ett mejl med en länk till meddelandet där det skrevs. Du missar ingenting. För om du låter chattplattformen bevaka de nyckelord som du är intresserad av så slipper du lusläsa alla meddelanden i alla chattkanaler manuellt. Du kan fokusera på dina viktigaste uppgifter i trygg förvissning om att du blir uppmärksammad automatiskt när du behöver bli det. Smidigt. Vilka nyckelord skulle du vilja bli uppmärksammad på om någon nämner? Berätta för mig.